Hej och välkommen tillbaka. En del av er matte 1A eller 1B1C statistik handlar om hur man hanterar kalkylprogram, hur man beräknar genom att använda kalkylprogram. Och den som jag ska gå igenom den här gången är Excel. Excel är kalkylprogram som vi använder i den här skolan som jag jobbar i alla fall. Några kanske har andra, till exempel Apple kalkylprogram. Det finns, jag vet inte vad den heter, men det finns. Nej, det är inte det. Okej, och det finns också OpenOffice om ni vill ha gratis version. Ni behöver inte köpa det. Men när jag har lärt en av dem så det är lättare att lära resten av kalkylprogram som finns. De är nästan lika, inte samma men nästan. Ja, det finns olika blad här. Som ni ser här, nu ser jag här förberett olika blad. Man kan nämna den. Till exempel jag kan nämna bladet som ja, presentation 1. Om jag vill ha det som heter presentation 1. Arkiv kan ni vet redan vad det handlar om. Antingen ni öppnar nytt, öppnar sådär, öppna. Det finns två som jag använder just nu. Spara. Det har jag sparat redan. Vill jag ändra så spara sånt till exempel. Så det finns, den här vet ni redan hur det fungerar. Det är exakt samma som det fungerar med Word och PowerPoint presentation. Så ni kan dem, så ni kan det här också. I start däremot så har vi nästan lika också, men den här allmänt här kommer ni att lära lite mer senare. Men den här delen som jag pekar nu är nästan exakt samma på andra program också. Här jag får säga att vi använder tabeller, så vi kommer att använda mycket av den här. Okej? Infoga, vi kan använda infoga tabeller samma som i Word, illustrationer om vi trycker den, så vi kan ha bilder, online bilder, figurer har vi massor att välja på, ikoner, så har vi många ikoner vi kan välja på, som ni ser här, var är jag nu? 3D-modeller från en fil eller källor. Ni kan Smart Art, den är som en ny. Skärmbild, om jag vill fota någon annan, jag skulle kunna visa det också. Så till exempel, jag vill infoga den här frågan, till exempel 3416, så kan jag gå till Excel igen. Och sen tar jag infoga. Och sen illustrationer där, skärmbild, så skärmurklipp här. Och sen tar jag bara hela den där, så väljer jag, så kommer det fram redan. Ska ta bort den. Infoga fortfarande, till exempel, ja, vi kommer att prata om tabeller och allting, så kan vi väl prata om diagrammer också. Så det finns massor ni kan göra. Man kan skriva text också. Textruta och sånt. Signaturrad till exempel. Man kan skriva ekvationer och välja symboler. Det är jättemånga symboler, ni vet det redan. Infoga också fortfarande, så har vi här. Men den jobbar inte i. Infoga. Om jag går till Smart Art då. Det finns massor ni kan välja. Till exempel jag vill visa om olika hierarki till exempel. Var är den då? Hierarki till exempel. Jag vill visa den. Så kommer de här. I själva Excel. Men det kanske inte är det bästa man kan använda här är Excel. Vill ni ändra någonting eller ångra någonting, det är Ctrl-Z eller den ångra-knappen där uppe. Så ångra infoga, så kan jag.
Rita, om ni har någonting att rita så kommer det här. Pennor som ni ser här. Det går att rita med min, med väljer den då. Jag har en ritpenna så jag kan rita till exempel. Ja, det går att rita det också. Ångrar jag en gång till. Så. Sidolayout, det är exakt samma som finns i Microsoft Word. Om ni kan det, dem. Så. Men marginaler, man kan välja marginaler, orientering, stående. Vi har våra letter här. Man kan välja något annat också som finns här. Sida. Pappersstorlek sägs så här. Ja, jag vet inte varför jag kan inte välja just nu. Men i så fall, man kan välja olika storlekar också. Här har jag bytt där. Vad mer kan jag? Formler kommer jag att gå igenom lite senare. Okej. Just det, nu kanske den här nu då, om jag klickar där så kommer det A1 där. Vill man skriva där antingen man dubbelklickar där eller klickar där. Så om jag dubbelklickar där skriver jag matte, skriver jag då. Så ser ni att den även finns där. Och den heter A1, den cellen A1 där. Det är samma sak som, ja. Koordinater, om ni kommer ihåg koordinater. Okej. Vill man välja hela den här grejen, så klickar man i den här. Så väljer man alla. Väljer man bara A, så klickar man i A tills man ser den här pilen, svarta pilen. Vill man välja A och B, så klickar man A först och sen håller man musen och sen väljer den man vill. Vill man bara välja några celler så använder bara där första där som du vill. Okej. Okay. Det finns bladet där. Bladet som ni ser här finns där. Om jag klickar där så jag kan ändra namnet på dem. Den heter blad 1, blad 2, blad 3, men man kan ändra det till exempel. Jag kan bara säga 4 till exempel. Så. Eller ni får skriva namnet. Okej. Okay. Ska vi titta där för att. Jo, just det. Innan jag börjar så kan vi väl skriva i start igen. Och vill jag, det kanske är jättesmå bokstäver som ni ser sen, så vill jag kanske vänta. Börja välja Times New Roman, så jag skriver TI. Så den kommer där redan, väljer jag den. Och sen kanske jag kan välja 20. Men det är bara en som jag valde, förlåt. Jag skulle välja för alla. Okej, okay, för alla. Så tar vi start. Times New Roman igen. Skriver här Times New Roman. Så här. Och kanske 20. Så att ni ser. Nu ser ni att jag kan skriva större. Okej. Okay. Och där. Det är jätteviktigt. Okej. Okay. Ska vi titta på blad 1. Så gör vi exakt samma som vi har gjort innan. En foga. Nej, start. Här. Times New Roman. Varför Times New Roman? Det är det lättaste för ögonen att se. Det är inte lika fint, men. Och ser ni att jag har antal där och jag har pris per bok, men pris per bok har använt två celler. Om jag vill att det ska vara in i samma cell så klickar jag här, dubbelklicka, så ser jag pris per bok. Här är 15. Om jag pratar om kronor, jag kan skriva här data. Nej, det var inte data. Start fortfarande här. Det finns
redovisning där. Jag kan skriva kronor där, så ser ni att den ändrar sig till kronor. Så pratar man om kronor. Vill man inte använda det, ska jag ångra, Ctrl Z. Vill man inte använda, så skriver jag där uppe istället. För att skriva en gång till där uppe förresten, så antingen klickar man där eller dubbelklicka här igen. Okej? Okay. Så skriver jag här i parentes, kronor, skriver jag där. Och sen då har jag över igen rutan, så klickar jag två gånger. Och den här, om jag vill ha två decimaler, jag kan ha antingen kommatecken där, eller den. Alltså från 0 till 2 decimaler, säger den. Om jag klickar den, så ser ni att jag har en decimal, två decimaler. Okej? Okay. Jag ångrar. Klickar jag kommatecken, då gör den direkt till två decimaler. Det betyder att det har vi redan som vi har som kronor. Okej. Okay. Ja. Nu ska vi gå igenom lite om matematik här. Så om jag vill, i den här, vill jag veta hur många böcker köpte han. Så jag kan skriva lika med, jag kan göra så här. Så. Jag kan skriva lika med tecken. Varje gång jag räknar någonting, jag skriver lika med tecken. Jag kan skriva så här. Plus. Plus. Är lika med. Så får jag 10 där. Kanske. Om det, ni har. Kom ihåg att om ni har jättemånga. Data. Det kan vara jättejobbigt att göra det. Det rättaste jag gör här är att lika med tecken. Sen skriver ni summa. Så. Och sen öppna parentes. Sen går ni till den första. Och sen väljer ni alla den där. Som ni vill. Att den ska summera. Eller addera. Och sen stänger ni. Och då får ni också samma. Okej. Okay. Vill ni veta hur mycket kostar totalt antal gånger 15 kronor, så skriver ni lika med tecken. Så får ni 5. Multiplicerar med 15. Så ser ni där. Så får jag 75. Jag behöver inte göra allting samma. Jag kan dra den här. Den här. Ni måste ha den där korset, svarta korset. Så drar jag den. Det betyder att den kopierar exakt samma. Mm. Den kopierar. Den här betyder att du har multiplicerat A2, den här, gånger den. Trycker jag på 40 där nu då, så multiplicerar den A3, den, och den. Okej. Okay. Och sen det samma sak där också. Vill jag veta hur mycket är det totalt? Så summa igen. Öppna. Så fick jag 190. Mm. Så. 190 blev det. Vill jag veta hur mycket medeltal nu då? Så får jag lika med. Tar jag den. Dividerat med. Hur många böcker köpte jag? Så får jag. Medelvärde är 19 kronor eller medelvärde är 19 kronor. Vill jag ändra hur mycket, till exempel jag köpte istället 15 kronor där, så ser jag att det är, den har ändrat, är 15 stycken, men det är inte 15 kronor, 15 stycken. Så köpte jag istället med 17 kronor och ändrar bara. Så blev det 16 kronor istället. Är medelvärde. Ja. Så kom ihåg nu. Okej. Okay. Det är 4 nu då. Här, som ni ser här. Det är jättesvårt att se. Så om jag väljer allt den här. Och sen start igen. Och jag kan använda kalibri nu. Jag tar 20. Och det ser vi ingenting nu mer.
Så vi kan göra så här. Om jag gör det större så ser jag allting. Och här är det lite konstigt. Så om jag väljer den här och sen går jag till start. Och sen väljer jag kommatecken. Ser vi att 69 pratar vi om kronor nu. Och domän. Jättebra. Den här summan, 85 där, skulle man kunna göra att den skulle, därför om jag ändrar den här nu då, om den här till exempel blev billigare, 0,40 blev det, så ändrar inte summan, jag skriver 0,59. Och skulle man kunna ändra den då, så tar man är lika med istället, så jag skriver plus den. Gånger den. Så har jag exakt samma siffra där. Men om det ändrar. Ibland jag ändrar minutpris. Så. Jag hoppas att de hör den. Minutpris så har jag. Till exempel 0,40 som jag har gjort innan. Så ändrar det också hur mycket är jag ska betala. Eller den här månaden kanske jag har inte ringt lika mycket. Kanske bara 150. 0,59 från början. Då ser jag att det ändrar också. Varför kan jag inte ändra 69? Nej, därför att den är som det är. Det är fast avgift. Ja, jag kan ändra det också. Det beror på det beror på vad man betalar. Till exempel telefonen kanske. Kanske du får billigare. Så får du väl till exempel 50. Det är den som är bra att ni ska inte räkna med mina räknare. Kalkylprogram är gjort så att ni ska ändra information där uppe. Och så reagerar direkt enligt den formen som ni har gjort. Okej. Okay. Jo, man kan göra också infoga som jag har sagt. Diagram. Det här är ett exempel av dem. Så jag ska göra det senare i min nästa video. Ha det bra!